lag högen. Marcus Demort är inget man skojar med. Ja, jag är fortfarande kvar hos Hassan. Jag borde dra mig hemåt. Jag gör en del saker i och med att jag måste flytta ut snart från min lägenhet. Så måste jag ordna en del grejer. Jag vet inte fan hur jag ska ordna dem. Men jag har inte varit hemma sedan i fredags. Därför att jag har varit här hos Hassan istället. Och jag får alltid sån ångest när jag lämnar honom. Så det är så. Jag vill bara vara där han är hela tiden. Lite så kan det kännas. Så jag får alltid sån här väldigt ångest när jag ska gå härifrån. Så, och jag försöker nå kronofogden. Jag har försökt nå dem i flera dagar. Jag kan inte få tag i någon. Jag måste veta exakt vad som gäller med den här utflyttningen, datum och sådär. Jag kan inte få en bekräftelse någonstans ifrån när det sker liksom. Och det kan hända att jag måste börja packa redan nu. En väska i alla fall. Och nu sitter jag igen i 45 minuter telefonkö och väntar på att de ska ringa upp mig. Och ja, jag gjorde det i fredags också. De ringde upp mig när jag var hemma hos Robert och jag hörde inte att det ringde, så jag missade det. Och de ringde bara en gång fast de sa att de skulle ringa två gånger. Så att, jag försöker igen nu då. Och jag kan inte hjälpa att jag har ångest på alla plan just nu. Verkligen. Jag vill inte göra någonting annat än ligga i Hassans famn faktiskt. Och glömma allt annat shit. Kan han, jag vill bara, fan. Oh, jag är beredd att flytta in här och bara ligga i hans säng. Och glömma världen. Liksom. Det är lite så det känns. Det är det enda som liksom inte är jävligt besvärligt. Så. Och jag saknar honom genast. Jag inte är med honom. Som nu. Okej, nu har jag pratat med kronofogden. Och frågat när ska jag flytta ut därifrån. Liksom, alla mina grejer är där. Så. Jag vill inte bara komma hem en dag. Och det låsen är bytta och alla mina grejer är borta liksom. För jag har ju massa grejer, värdepapper och pass och kläder och allting jag äger finns ju i den där lägenheten. Så att, och jag har inte riktigt, och så säger de på kronofogden att egentligen har köparen redan rätt att flytta in när som helst. Liksom, men att, så säger jag, men det hade ju varit trevligt om jag hade fått reda på det. Både för mig och för köparen hade det varit trevligt och få reda på ett datum så att jag kan liksom dra åt helvete därifrån innan köparen dyker upp. Det är väl inte så nice att de ska behöva krångla med det. Så. Och så säger de att, ja, att det vet de ju inte. Det kan vet bara köparen. Och så säger jag, ja, men kan jag få kontakt med köparen då? Jag vet inte vem det är som har köpt min lägenhet. Liksom. Det vet inte jag. Så säger hon, nej, hon kan inte lämna ut namnet och de vill nog säkert kanske inte att jag ringer. Så att, men att de kan få, hon kan ge mitt telefonnummer till köparen så köparen kan ringa till mig om de vill, fast de brukar inte vilja göra det. Utan antagligen så kommer de begära en handräckning vid något skede och då kommer kronofogden att ringa mig. Då kommer kronofogden att ringa mig liksom. Och det kanske är i princip när som helst liksom. Så det kommer antagligen bli handräckning vid något konstigt datum som jag inte får reda på nu. Så att jag får bara leva i ovisshet, mer eller mindre. Så. Och det är ju sådär, inte så roligt. Så det kommer att bli en handräckning, när som helst, som köparen väljer. Men att det hade ju varit trevligare om jag hade bara vetat när, liksom. För det är inte så lätt att göra sig av med en massa möbler och städa och hålla på. Liksom. Det är inte så lätt liksom, när man är ensam och inte har hjälp. Jag har inte fått någon pengar från någon försäljning så jag har inte råd att betala någon att göra det heller. Så är det. Men naturligen så hon sa att jag kommer inte att komma hem en dag och det är låst på dörren. Och alla mina grejer är borta. Det kommer inte att hända. De kommer att ringa och kontakta mig först och begära handräckning. Så att det är ju så roligt när allt är så ovisst, men så är det. Marcus Demort.